I syfte att uppfylla alla behov erbjuder nya Renault Clio ett brett urval bensinmotorer. Denna SCE-sugmotor med en cylindervolym på 999 kubik ger en uteffekt på 54 kW. Den genererar 95 Nm vridmoment vid 3500 varv per minut och är utrustad med en femväxlad manuell växellåda. Den är utrustad med den senaste tekniken i syfte att sänka dess bränsleförbrukning och avgasutsläpp maximalt. Dess styrsystem med variabel ventilstyrning gör det exempelvis möjligt att sänka bränsleförbrukningen samtidigt som prestandan ökar. Denna lätta motor är tillverkad av aluminium och ett antal av dess delar baseras på högkvalitativa material som grafit och kol i syfte att öka uthålligheten och minska friktionen. Bilens teknik tillhör den allra senaste och eftersom jakten på att sänka bränsleförbrukningen är ett kontinuerligt mål har bilen även utrustats med ett stopp- och startsystem. När du stannar vid ett trafikljus eller i trafikstockningar försätts motorn i vänteläge efter att kopplingen har släppts upp. Bilen kommer inte längre att släppa ut några avgaser och du kan själv avnjuta tystnaden i kupén. Bilen återstartar motorn så fort som kopplingspedalen trycks ner. Till denna teknologi tillkommer även ett system för energiåtervinning vid bromsning. Generatorn kopplas in vid bromsning och lagrar denna energi i form av elektrisk spänning till batteriet. Detta håller batteriet laddat utan att motorn används. Detta system är kopplat till stopp och start för att starta om motorn lättare. Slutligen är motorn utrustad med en katalysator med syfte att minska utsläppet av koloxid och kolväten via avgaserna.